Hej och välkomna till Linneas filmer. Idag så tänkte jag, jag och min mamma och min lilla syster som heter Annie. Kan du säga hej Annie? Vill du inte säga hej? Nej, hon vill inte säga hej. Men jag och min mamma och min lilla syster har varit på Gränby i Uppsala, för jag bor i Uppsala. Och köpte lite grejer ifrån ifrån Leklust. Ska se om ni ser här, om den vill, om den vill fokusera. Hej gubbarna. Vad sa du? Hej. Ja. Och min lilla syster var på Loppis Poppis, jag vet inte. Och handlade för typ 2 dagar sedan. Och jag hittade inget jag ville ha, och då så fick jag gå idag då. Och köpa lite grejer på Leklust i Gränby. Så jag, mamma och min lilla syster åkte bilen till Gränby och vad heter det, köpte de här. Så att, härmar du mig, Jenny? Ja. Så då tänkte jag att vi kunde, jag var själv och jag ville visa vad det här länge, vad jag köpte helt enkelt. Så då kör vi igång. Så då sticker jag bara ner handen, men jag tror jag vet, nej, den där kör vi sist. Den där tar. Det var en grej som mamma köpte som hon, det var ett spel som hon kan spela, och det behöver jag ju inte visa. Tänker jag mig. Det var i alla fall. Ja. Men vi kan inte spela nu. Vi kan spela sen, okej? Okay? Och ja. Det var i alla fall ett vanligt kortlek. Men jag tänkte, äsch, jag häller ut allting helt enkelt. Oj. Och nu tar vi bort den här påsen. Vänta. Okej. Ja. Så. Jag tänker visa er här vad, vad det fanns för grejer helt enkelt. Alltså gud, varje gång jag spelar in så tittar mina ögon ditåt. Uppåt eller neråt eller ditåt. Gud. Och Stig. Här ska vi se om ni ser. Oj, nu håller jag för här. Om ni ser grejerna. I alla fall. Väljer er här. Det där blir väl bra antar jag. Här är grejerna. Ja. Kvittot kan vi ta bort. Ska jag läsa vad de kostar? Ja, jag tycker jag läser vad de kostar. Oj, mitt huvud. Så där kanske. Jag sov lite, kommer han bra. Gud. Så. Ja, men då tycker jag vi börjar med att visa vad jag köpte. Ja. Det var så här. 6 olika läckglans. 1 blått, 1 lila, 1 grönt, 1 rosa. Vänta. Oj. 1 rosa och 1 lite ljusare rosa. Och 1 gult. Köpte jag. Vänta. Nej, det blir inte. Ja. Ja. Och sen så köpte jag ett sånt här, vad heter det? Läppstift. Som är så här typ jätteljusrosa. Jag vet inte om ni ser. Fokusera.
Jag vet inte om jag fokuserar. Ja, det var i alla fall ett litet läppstift. Men hörni, jag tror vi hämtar typ en sax eller något sen om vi behöver hjälp med att öppna. Eller så, Annie, kan du se på kameran så länge? Så går jag längre. Ja. Så går jag och hämtar en sax. Ja. Så. Min hålla den. Ja, du kan hålla den. Mamma, min hålla den. Vi sticker fort. Ska vi börja med den? Den. Min lilla syster får välja vilken. Vilken vill du, Annie? Den. Vilken ska vi börja med? Den. Hon valde alltså att vi börjar med den här. Då gör vi det. Den. Alltså vi börjar med allt smink först. Och sen prövar vi. Men läs. Min kan kosta ett. Mamma, bjälla. Titta. Den. Ett hundra nitton. Mamma. Säger man 119 eller när det står 119? Va? Okej. 119 kostar den. Ska se om ni ser. Där. Och då börjar vi med att öppna den. Klappar du händerna? Kan du klappa händerna? Ja, hon är ju ganska liten. Liten. Är du liten? Ja. Hon har nyss fyllt 2 år. Jag tänkte börja med den här då. Ja! 119 kostar den då. Öppnar vi. Vart öppnar man? Ja, jag tänker inte testa dem på mig utan jag visar vilken färg det är. Gud. Den är jag. Den. Ja, den ska vi öppna med. Om det är svårt att öppna. Dags, nu börjar det få. Ja, det var typ. Okay. Det där är typiskt mig. Jag missar typ. Typ det som man brukar ha på såna här grejer. Så. Nu blir det lättare. Att öppna. Ska vi se. Oj. Fick vi ut. Tittar. Ser nu hur man ser ut den här. Den. Och här är alla färger. Åh gud vad tungt. Färgerna. Jag tar ut dem och visar istället. Ska vi se. En blå. Ska du vaxa dem där, Annie? En lila. En grön. En typ röd. Kanske. Jag vet inte om de luktar. Läppglanserna. Men. Men vi hade i alla fall någon budget. Jag fick köpa av mammas pengar för mest 200 och det blev typ 200. Den här slänger vi. Hoppa den. Hoppa den. Ja. Den slängde jag också. Anton. Vilken vill du börja med, Rani? Vänta. Ja. Vi sa. Lite tårt. Vilken väljer du? Din. Den? Ja. Okej. Så den vi ska pröva nu, som min lilla syster väljde. Jag har hoppat den. Är den här ljusrosa kan man säga. Ljusrosa är glittrigt. Fokusera den. Nej. Jag vet inte om den fokuserar. Så.
Man skruvar det. Jag är inte så kort. Nej. Läppglans. Så här ser det ut. Ni har den. Ni har den. Ska jag se om det luktar? Vill du lukta, Annie? Nej. Det här luktar. Jo, gubbe, och det förstår man typ. Har den. Hallon. Nu luktar hallon. Det är rosa glitter. Nej. Delikat. Så här ser det ut. Så här gör man. Sen får man upp. Ja, då stänger vi den. Ja, då. Sen, det här kanske blir en lång video. Vi får skynda oss lite. Vilken vill du ta nu då? Den. Lila. Ja. Öppnar vi den. Lila. Som jag tror jag ska smaka blåbär eller något liknande. Vem vet, vem vet. Åh, det luktar jättemycket blåbär. Den luktar. Den fick jag lite på läpp. Ja, jag tänkte syns. Lukta? Nej. Man ska... Vill du ha det på dig? Nej. Man ska... Gäller ner det. Och då här. Du kan få sen. Efter videon, okej? Okay? Den. Gul. Och voilà, alltså den gula. Stor banan. Står att den ska lukta. Kanske lukta banan, vem vet. Min lukta. Oj, vad mycket banan lukta. Gul luktar. Om ni har smak sån här. Typ skumbanangodisar som, ja, typ... Nedreden. Som typ är lite här, som marshmallows. Så luktar det typ som såna. Och den här. Typ mörkrosa som ska lukta yoghurt. Öppnar vi den. Och luktar, vänta. Om tre. Verkligen, det luktar verkligen. Den där jag. Ska vi ta den också? Ja. Är inte klara nu? Nej, jag är inte klara nu. Den här ska lukta vanilj. Min lukta. Lukta, eller lukta? Ja. Ja, du ska få lukta. Gud. Ja, mamma, ja, den luktar faktiskt vanilj. Luktar den gott? Mm. Ja, det tycker jag också. Mm. Mamma också. Ja. Och det är klart. Vänta! Eller ta den ljus. Eller ljus, mörk, blå. Kan man säga, jag vet inte. Blå. Den här ska... Och det tappa. Den här ska lukta blåbär. Så den här... Vänta. Den här lila luktade... Jag ska se vad den lila luktar i såna fall. Om det inte var blåbär. Min lukta. Min lukta vindruvor. Oj, no, nej. Min lukta vindruvor. I den. Ja, sen ska vi ta den. Vänta lite. Luktar den här. Vi ska lova på. Alltså, lava. Om ni har något i bakgrunden är det bara mamma som håller sig på skrubbar. Mamma! Ja, det luktar konstigt. Hur ser det ut den? Hur luktar? Luktar blåbär.
Gud, jag kan inte hålla på och skruva och skriva. Du kan inte öppna själv. Ska jag hjälpa? Nej. Jo. Ska vi göra tillsammans? Ja. Så. När ska du lukta? Äpple. Äpple. Gud vad mycket det. Äpple luktar. Nej, man ska inte äta det. En riktig ful. Var den ful? Den. Ska vi ta den? Ja. Då kör vi den. Lägger dem. Här. Ja. Den här spegeln kan vi lägga åt sidan. Ska du öppna den? Ja. Det här är liksom, ja. Den... Ska jag säga. Jag vet inte om det syns i kameran. Den är typ beige. Det är jätteljusgrafa typ. Jag måste öppna. Oj! Jätt. Men! Den luktar inget speciellt alls. Min hitta. Den luktar inget. Du ska inte... Nej. Nej. Ge Linnea den nu. Ska jag visa framför kameran? Linnea den då. Ska Annie visa? Annie, herregud. Vill du visa? Nu, ja. Så ser den ut. Ja, den är kanske ljusrosa ut. Men, ja. Så. Hörni. Kan Linnea få den där nu? Nej. Men Annie. Linnea sätter på locket då? Nej. Jo. Nej. Och där. Det går inte. Ge Linnea den nu. Den? Nej, nu ska vi faktiskt testa. Slime. Tyckte jag att vi ska göra. Ja. Stanna den. Ska jag stanna här? Den. Ja, Linnea, jag ska öppna den. Och den här kostar, vad kostar den? Ja, vad kostar den? Hittar vi. Mamma, läppbalsam, läppglans. Den kostar... Hur mycket kostar... Kommer du ihåg hur mycket läppstiftet kostar? Kan du hjälpa mig att kolla där på kvitto? Kösten. Nej, du får inte... Kan du hjälpa mig att kolla det på kvittot? Annie, vad håller du på med? Ja. Annie. Vilken då? Läppbalsam? Läppla. Den här. Annie, den här ska... 25. Så är det 25. Okej. 25 kostar den här. Ja, då nu den här. Som också är från. Och det kostar... Jag kan inte säga åt det här. 39,5. Tar vi bort den här. Bort den. Ska vi försöka... Det här. Jo.
Nu får vi upp den. Bollen. Det är ingen boll. Jo. Nej. Jo. Gud, får man upp den här? Hur får man upp den? Annie, du får inte hålla på med den. Du får man upp den här. Bollen. Egentligen. Jag går och frågar mamma. Annie, stannar du här och vaktar kameran? Men först ska jag plocka upp det, Annie. Tappa det här på marken. Eller kasta det ner på marken. Eller golvet. Mark. Ja, och sånt. Annie, nu får du inte röra de här läcklarna. Är det 1, 2, 3, 4, 5, 6? Det är 6. Okej, 8, 9, 10. Ja, då syns vi sen då. Jag kommer snart. 1, 8, 9, 10. 8. Jag hoppas att jag får upp den. Nej, bollen. Ja. Komma upp på den här lilla stolen. Bollen tog den. Nej, men så. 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 Men än så länge har vi testat. Testat. Detta. Lägg. Nya bollen. Mm. Det är släng, det är inte boll. Hon tror att det var en boll. Ska jag hämta en boll åt dig? Mm. Kom och snick. Gud, Anna med. Ja, Anna vill med. Vänta där tittarna, håll ut. Vad sa du? Mamma fick äntligen upp den här. Gud, nu ska jag tränga mig in här igen. Mamma fick äntligen upp denna. Och kolla hur den ser ut. Och så kommer bubbla. Nu spricka. Ja. Så, nu häller vi ut. Gud, vad skönt. Verkligen, kan den... Eller, jag vet inte vad det heter. Kan fixa det. Antoni. Var så tänkte komma någon. Nej, den kan. Min kan. Mamma, Nia! Jag får hålla i kameran, gud. Det här går inte så bra. Oh, gud! Inte bra alla tittare. Annie! Ja, ska vi se. Men kan det då? Vill du ha lite? Ska Annie pröva här också? Mm. Ja, men jag tror det här får vara slutet av videon. Annie, får jag visa dem för tittarna? Ja. Kolla. Tänkte att vi skulle veta. Men jag har en grej här. Gud. Mitt ansikte är borta. Nej.
borsta ansiktet. Inte borta, inte röra dem. Nej, där. Nej! Okej. Okay. Okej, jag försöker. Så, detta var för den här videon. Så ge gärna en tummen upp eller ner. Kommentera, prenumerera och sprid kärlek. Hej då!